Här är vi då i våran hemvist. Här har vi våran personliga förvaring. Varje medarbetare har ett halvt skåp och där man kan förvara sin träningsväska, sin dator. Vissa personer har väldigt mycket pärmar så de har inte plats för något annat. Men det är ju mer att de inte har hittat de andra stuvutrymmena här på kontoret. Vi har sittmöjligheter, man kan sitta i soffa. Man kan stå vid ett ståbord och eller bara sitta traditionellt vid touchdown-platserna. Vi gjorde rätt så tidigt en mätning som visade att ungefär 40% av våra skrivbord var ockuperade under en arbetsdag. Samtidigt så hade vi väldigt högt tryck på våra mötesrum. Det var någonting som behövde göras där, vi behövde disponera om ytorna. Och genom att plocka bort ungefär 30% av skrivborden, gruppera ihop kvarvarande, så har vi skapat hela denna ytan för att göra något annat, mycket mer spännande. Målet med att förändra vårt kontor var helt enkelt att få en mer kreativ arbetsplats. Att öka möjligheterna för samarbeten, dels på vårt företag här, Skanska Fastigheter i Göteborg och de olika projekten som vi driver. Men även kunna samarbeta bättre med andra bolag inom Skanska. Actually, I came into the office in March at a good time, actually, because they'd been spending some planning time talking about ABW with the guys here, just in terms of seeing the process of how do you manage not only the logistics for moving the desks and the IT infrastructure, but also managing people's expectations and what should they expect on the first day that they come into the office for the new way of working. And it's been so successful, actually, I brought a couple of my colleagues from the UK over last month and they're really inspired. So we're looking forward, I'm looking forward to getting back next month and actually starting to plan a similar transformation for our office in London. So yeah, that's going to be quite exciting, I think. Vi vill ju ha engagerade medarbetare och vi vill ju att våra medarbetare ska trivas. Det är allt ifrån att de ska trivas med sig själva och det de gör på jobbet, trivas med sin omgivning, men framförallt också sända goda och positiva signaler ut mot kunderna. Att Skanska är en bra arbetsgivare, det är en bra arbetsplats. Dessutom är det så att kontor är ju en produkt som vi säljer till både en västermarknad och en hyresmarknad. Och vi ska också då kunna gå i bräschen och visa att vi ligger längst fram när det gäller utformning av kontorsarbetsplatser.